Så. Varmt välkomna. Ni har ju jobbat om rättegångar, roller i rättegångar, rättegångsväsendet överhuvudtaget. Och vi har ju ett ämnesövergripande upplägg som handlar om det här. Och hur man kan koppla historia, privatjuridik och affärsjuridik tillsammans, men även med engelska. I och med att ni har lärt er om hur rättegångsväsendet funkar, om grundlagar, grundläggande begrepp och rollerna och sådana saker, så är det ju så att i rättegångar, då behandlas ju lag, alltså rättskällor. Om någon blir stämd i en rättegång, så är det någon som har gjort någonting fel. Antingen kan man ha gjort något brott, då blir det ett brottmål. Eller också så har man begått något annat ohederligt eller någonting som inte följer ett kontrakt man har, då blir det ett civilt mål. När det är ett civilt mål så är det ju då kärande och svarande. En kärande är någon som stämmer någon till tinget. Vi kommer att visa på stämningsansökan att man säger att du har gjort någonting fel mot mig. Vi hade ett kontrakt eller vi hade en relation på något sätt. Du har gjort någonting fel. Då är det kärande och svarande. Svarande är den som ska ha gjort något fel och får försvara sig. I ett brottmål, då är det ju då ett målsägande som är brottsoffret. Eller äger brottet. Och åklagaren stämmer någonting. För då är staten också som är inblandad i ett brottmål. Och då är den tilltalade den som påstås ha begått brottet. I och med att det är lagar och andra rättskällor som behandlas i domstolarna, så är det relevant för er nu att veta hur lagarna har vuxit fram. Vilka lagar vi har övergripande och vad det handlar om övergripande. För de här kurserna, privatjuridik och affärsjuridik, kan man alltid knyta en historisk dimension till. För det handlar om demokratisering och det handlar om industrialisering. Alltså, rättvisa lagar kan aldrig existera i någonting annat i en demokrati. Du kan aldrig ha det man kan anse vara rättvisa lagar i andra samhällssystem än demokrati. För att av folket, för folket när man väljer människor. Annars så blir det inte rättvist. Så att ni har ju kursmål i historia som handlar om att förstå industrialisering och demokratisering. Och även mänskliga rättigheter finns med där. Med migration, flyktingfrågor och så vidare. Det finns i historia. Och i privatjuridik så handlar det om att ha en övergripande förståelse, det man kallar för HUM. Man vet ungefär var ska jag hitta vilka lagar när det är någonting jag är intresserad av. Då är det bästa sättet att kombinera det här på, det är att beskriva hur lagarna har vuxit fram, under vilka politiska system och vad de innehåller övergripande. Alltså när de skapades, vad de innehåller övergripande och vilka politiska system som har gjort dem då. Och det här ska bana vägen för ett simuleringsspel som ni kommer att jobba med med uppstart vecka 40-41, som handlar om att sköta en demokrati. Där ni får sköta en demokrati med både historiska frågor, väljargrupper och lagar som tillkommer. Så jag ska försöka ge er insikt om hur politik funkar, hur lagstiftning funkar, hur juridik funkar i det här. Så det är det som är kopplingen då. Syftet är historiska förändringar av lagen under politiska styrelsen. För förståelse av demokratisering och välfärd och mänskliga rättigheter. Hörrni, lägg ifrån er där nu. För det är så att juridik tillkommer under politisk ideologi i en mandatperiod. Alltså vilka politiska partier och vad de står för och vad de tycker och hur de har blivit framröstade till makten påverkar då vilka lagar som skapas under deras styrelse. Alltså förut hade vi 3 års mandatperioder. Alltså man röstar för 3 år i taget. Idag, nu för tiden är det 4 år. Så 4 år i taget har man en regering. Och representanter i riksdag och kommun och ja, på lokal och regional och central nivå. Nu så är det ju då Socialdemokraterna under Stefan Löfven som styr tillsammans med Miljöpartiet. De har inte en majoritet i riksdagen, men det finns en överenskommelse att respektera det dominerande blocket. Tidigare var det alliansen, det var borgerliga partier som styrde i Sverige. Och det var Moderaterna, Centerpartiet, Folkpartiet och Kristdemokraterna. Men under stor del av 1900-talet så Socialdemokraterna styrt i ensam majoritet med vissa få luckor av borgerligt styre.
Så de har kunnat påverka väldigt mycket grundläggande svensk välfärdslagstiftning. Och det är sådana saker ni ska titta på då. Och då har vi här de olika rättsområdena. Familjerätt. Ni ska alltså nu under nästa vecka bara göra följande. Och det ska ni göra per elev när jag inte kommer vara på plats. Ni ska alltså ta och kolla på de här lagarna jag har lagt upp här. Lagarna inom familjerätt, straffrätt, arbetsrätt och så vidare. Varje lag, alltså då ser ni att en huvudlagstiftning är en balk, kommer ni ihåg det? Grundlagarna är grunden på huset. Yttrandefrihetsgrundlagen, tryckfrihetsförordningen, successionsordningen och regeringsformen. De är del av statsrätten och de är grunden, plattformen för huset. Huset byggs upp av huvudlagar, det är balkarna. Som sen har ett bihang då, som det är de andra lagarna. Så det är så lagboken är uppdelad. Men ni ska då förklara. Dels så ska ni skriva när en viss lag utfärdades. Och då har jag gjort det väldigt enkelt för er. Lagen.nu är en väldigt bra sida. Som sagt, jag har aldrig hittat något fel med den. Jag har hållit på med den här sidan i 5, 6, 7 år. Men ni kan även kolla originaltexten från regeringskansliet eller från notisen.se. Men ni ska alltså nu nästa vecka göra endast det här på alla de här lagarna. Ni ska berätta när lagen utfärdades, alltså när den skapades från första början. Och då gör ni så att då kan ni klicka på lagen i det här dokumentet som kommer läggas på Skolsoft. Klicka där, gå till sida. Så tuggar den på lite. Ja, men det kommer. Tålamod är en dygd. Och det är ju så här. Vi kommer att prata under kursen om vad innebär det att vara politiskt engagerad och aktiv. För att om ingen liksom bryr sig om olika lagar och utvecklingen i samhället, då kommer vi ju snart att hamna i en situation som inte är önskvärd för någon av oss. Så det här är väldigt, väldigt, väldigt viktiga frågor. Det här hör till mitt huvuduppdrag som lärare, oavsett vad jag undervisar inom också faktiskt. Det här med demokrati och politik, inte bara samhällsläraren. Men som tur är så har jag mina kursmål också. Ni ungdomar är väldigt politiskt aktiva på era enfrågefrågor, inte traditionella partier. Men här i alla fall, nu är jag inne på föräldrabalken. Då ser ni här alldeles under när den utfärdades. Och det var 1949. Då skapar man föräldrabalken. Från tidigare lagstiftning om giftermål och vad det innebär att vara förälder. För man såg en betydelse efter andra världskriget att formalisera vad föräldraskapet ska innebära ännu mer. Där det finns då, man har utvecklat den här, det senaste hämtat var ju då i april i år. Så man förändrar ju lagar över tid. Men det var då den skapades 49. Man såg att efter andra världskriget var det många som dog. Vi hade många finska krigsflyktingsbarn. Samhället utvecklades med jämställdhet, att kvinnor kom ut lite grann i förvärvsarbete, inte så mycket mer ändå. Många saker hände, va? Som gjorde att man var tvungen att ta fram vad innebär det att vara förälder, vad har man för ansvar, vem har vårdnaden, hur ska man bestämma vem som faktiskt är förälder, hur ska man bestämma när folk inte kan ta hand om sig själv, när de börjar förvalta och förmynda. Alla de här frågorna om vem som ska hjälpa någon att förvalta och förmynda är föräldrabalken. Och den tillkom under socialdemokratiskt styre då, 1949. Och det ska ni skriva av vilket politiskt styre det tillkom från. Så när den utfärdades, vilket politiskt styrelse och kort vad lagen innehåller. Kort vad lagen innehåller här. Då kan ni ha som en punktlista under. Det är bara några meningar per lag. Jag har skrivit så här, ja. Och det räcker egentligen. En mening. Om föräldraskap och ansvar samt relationer med vårdnadsfrågor. Och så kanske man kan skriva in så här. Ja, det innefattar också om gode män och förvaltare. Och vad det är. När någon inte kan förvalta sig själv och sina egna angelägenheter. Jo, till exempel om någon blir sjuk. Man kan bli dement när man blir äldre. Det är när man, vad heter det, inte... Ja, demens, det är plack i hjärnan som gör att man inte har samma, vad heter det,
tankeförmåga som innan, som gör att man inte kan fatta beslut alltså på fri grund som innan. Så att det är ingen psykisk sjukdom, utan det är hjärnan, det är generering som man säger. Alltså hjärnan försämras så att man inte har alldeles bra verklighetsuppfattning. Det är ingen psykisk sjukdom. Ja, med vissa mediciner och sånt där. Men det är oftast där det är bara downhill med bromsmediciner. Men sen är det även, kan det vara psykiska sjukdomar. Om någon blir psykiskt sjuk så kan man få en tillfällig förvaltare också. Om någon får en tillfällig psykos eller kanske inte en kraftig neuros och sådana saker. Men det finns alltså omständigheter som gör att även fast du blir 18 år och är myndig att bestämma över dig själv och vara möjlighet att vara förvaltare, alltså vara förälder, då finns det omständigheter där föräldraskapet tas av dig eller din myndighet tas av dig. Så det är det föräldrabalken innehåller. Så om ni ska skriva då kort några meningar, det är bara några meningar per lag, inget mer än så här. Max är någon mening till eller två meningar till. Ni ska alltså gå in och kolla här. För att beskriva vad någonting innehåller översiktligt. Vi fortsätter. Ni kollar på kapitelinnehållsförteckningen till vänster på lagen.nu och tittar på rubrikerna och försöker förstå vad den här kan innehålla översiktligt. Och de inledande bestämmelserna, alltså första kapitlet i varje lag, brukar stå vad lagen syftar till. Så de inledande bestämmelserna, och ni kollar på kapitelinnehållsförteckningen för att få ett hum va, om vad innebär den här. Och jag kan garantera er att inom familjerätten som jag tagit först, det kommer alla ni att vara inblandade i på något eller annat sätt under era liv. Alla borde läsa privatjuridik på gymnasiet. Det borde vara en obligatorisk kurs. För alla kommer att råka ut för det här. Oavsett om man blir förälder eller inte så kommer man kanske ärva någonting någon gång. Och då kommer vi in på ärvdabalken. Då ska ni även titta på när utfärdades ärvdabalken. Jag tror jag nu då gå. Ja, ni klickar ju på varje då. De behöver inte gå in. Nej, ni klickar och då kommer ni fram. Och då ser ni så här, utfärdade, det här var 1958. Man utfärdade ärvdabalken. Och mycket det här berodde också på att ja, man ville få göra mer tydligt vem som har rätt att ärva i olika avseenden och när man inte har rätt att ärva. Och vad man har, och framförallt vad man har rätt att testamentera bort och inte. Det finns väldigt djup idé i Sverige om rätten att testamentera bort. Och om ni tittar här så tittar ni på vad ärvdabalken innehåller. Då kan ni titta på kapitlen. Då kan ni skriva så här. Det innehåller arvsrätt. Det innehåller om laglotten. Det innehåller om testamente. Det innehåller om andra arvsavtal. Och arvsskift och så vidare. Så att ni behöver bara göra en kort beskrivning. Vad lagen innehåller. Vad den behandlar. För då vet ni i framtiden att okej, ärvdabalken, det behandlar sånt, allt sånt som har att göra med arv. Det är det som är viktigt. För privatjuridikkursen ska handla om att ni ska få en översiktsbild över hela rättssystemet egentligen. Frågor än så länge? Sen så är det äktenskapsbalken ni ska ta om. Vad innehåller det? Då ska ni kolla, beskriva då när den här skapades. Om ni klickar på den här, då ser ni också 1987 skapades äktenskapsbalken i nuvarande form. Och då ska ni skriva när den utfärdades i nuvarande, inte nuvarande form, men när den skapades som en helt ny lag eller stor omarbetning av befintlig lagstiftning. Då. Det var ju 87. Då ska ni skriva det. Vilka styrde då i Sverige, politiskt styre, och vad innehåller den övergripande? Äktenskap är ju bra idag, för den är totalt könsneutral idag. Så vem som helst får gifta sig alltså. Man, man, kvinna, kvinna, man, kvinna. Förut hade vi partnerskap. Nu har man totalt könsneutral äktenskapsbalk. Och även beskrivningen vilka som inte får gifta sig. Och vad giftermål innebär. Och ifall, vad skilsmässa innebär. Och så vidare, så vidare. Då skriver ni om vad allt innebär. Namnlag. Också viktig. Jag heter ju Jönsson förut. Nu heter jag Elrose. Elrose är ett nytt namn. Det finns bara tre i Sverige som heter Elrose.
efternamn. I efternamn. Det är jag, min fru och vår son. Det finns ingen annan som heter i Sverige. För att då, där vet jag då hur det går till när man söker om ett nytt namn. Efternamn. Vad man får heta och inte får heta. Vilka nya namn man får skapa och inte. Det finns jättemycket regler på det här. Så att man inte ska kunna ta eller förväxla med någon annans identitet. Så det är också en del av familjerätten. Och även namnlagen så handlar om vad man får döpa sina barn till. Man får inte döpa dem till vad som helst, kan ni veta. Därför att det får inte vara någon namn som riskerar att kränka någon folkgrupp. Eller riskerar att skapa ofördelaktiga uppväxtmiljö för barnet. En del av barnrätten. Man får inte ge folk namn som kan skapa ett problem för det barnet. Man får inte heller ta namn som har stark religiös prägel eller annan, alltså brott mot mänskliga rättigheter där. Man får alltså inte döpa någon till Satan eller något sånt där. Nej. Men däremot man skulle kunna försöka att döpa någon till Belzebub och få se om myndigheten klarar av att hantera det, för det är ett annat namn på Satan. Man får inte heller döpa någon till Jehova. Eller Gud. Lucifer är en gränspunkt. Det är faktiskt ett namn som håller på att diskuteras. Eftersom man har Lucia. Om Lucifer, Satan, alltså är Lucifer ett Satans ord. Men det är ytterst gränsfall där. Jag tror man skulle ha svårt med det. Men i alla fall, det står det detaljer om det. Mm. Samma sak ska ni göra om strafflagarna, brottsbalken, trafikbrottslagen, väldigt viktig. Men det behöver vi inte förklara, va? Eller? Va? Vi behöver inte förklara det. Jo. Och så är det inga punkter där emellan. Det är för att jag gjorde det bara punkterna här. Det är för att exemplifiera de här första. Ni ska alltså göra det på varenda rättsområde. Men det är ganska lättsamt, eller hur? Att göra föräldrabalken och skriva när den utfärdades, vilket politiskt styres och lagens innehåll, det går på 10 minuter per fråga. Vilken app ska vi göra här? Det är Pages kan ni jobba med. Mm. Vänta, jag talar frågan sen. Ni ska göra om straffrätten då, brottsbalk, trafikbrottslag, narkotikastrafflag, skattebrottslag, smugglingslag. Vad de innehåller, va? Ni hör ju nästan på namnen vad de innehåller, men ni ska gå in och kolla. Det här är viktigt. Arbetsrätten i Sverige är ett jätteviktigt område. Vad gäller det om medbestämmande rätt i arbetslivet? Anställningsskydd. Anställningsformer, alltså vad får man bli anställd som? Får man bli sparkad hur som helst och så vidare. Rättegång i arbetstvister, hur går det till? Semesterlag. Arbetstidslag, lag om offentlig anställning. Här så kommer vi komma in på föräldraledighetslag och sen. Jag menar, nästa vecka är jag borta. I och med att jag har anmält i tid innan och är föräldraledig och jag har föräldradagar kvar, då är det svårt för arbetsgivaren att säga att nej, det går inte. Föräldraledighet, hur funkar det med den lagen? Det ska vara under vissa omständigheter som arbetsgivaren kan neka om man har varit ute i god tid med såna här frågor. Men arbetsrätten är jätteviktig och det hör till industrialiseringen och det hör till demokratiseringen, för förut då var människor tvungna att jobba 12-14 timmar per dag på 1800-talet, slutet av början av 1900-talet. Kan jag tänka att jobba 12-14 timmar om dagen, 6 dagar i veckan, vilade endast på söndag för då var Guds vilodag. Ingen semester överhuvudtaget. 1900 på 30-talet, då, jag tror det var 38, då kom alltså nuvarande början på semesterlagen. Som utvecklades 77. Och nu kom 38. I ny form. Gav 2 veckors semester. Rätt alla för 2 veckor. Det är som i USA nu för tiden. Att man har 2 veckors semesterrätt. Är det 2 veckor nu också? Nej, nu är det en månad. Man har 4 veckor. Hur länge är du borta nu? Jag är borta en vecka. Men det är inte en del av min semester. Utan det är föräldraledighet. Det är något helt annat. Men jag som lärare till exempel har avtal om längre semester eftersom vi har förtroendetid i jobbet. Hörrni, nu är det så här. Sista varningen, annars är ut direkt. Okej? Okay? Ingen flams, ingen skatt, ingen skit. Och så, ja, självklart. Jag ska bara ta det sista för att ställa frågor. Sen så ska ni ta om avtalsrätt.
specialavtalsrätt, konsumentlagstiftning och så vidare. Det gäller er då. Vill ni gå ut eller? Ja, men nu har jag genomgång så att... Ni får ställa frågor sen. Ni ska även ta samma sak om processrätten, när tillkom rättegångsbalken, konkurslagar, utsökningsbalk och de här grundlagarna också då, statsrätten. Nu har jag inte tagit ut alla lagar för det här blir övermäktigt för er. Ni ska bara ta kort om varje. Vi säger att det tar 5-10 minuter på varje då. Då har ni en lektion per varje område. Så om ni gör statsrätt på en lektion, processrätt på en annan lektion, avtalsrätt på en annan lektion och så vidare. Då har ni god tid. Ni får använda alla lektioner nästa vecka till det här. Ja, frågor. Vadå vabba eller? Ja. Det handlar ju om att vård av barn, att vara hemma och sköta ett sjukt barn. Då tar man ställning till om barnet skulle kunna sköta sig själv under själva sjukdomen. Ja, exakt. Det beror på sjukdom. Och då är det så här, om barnet är nästan myndig, nästan vuxen, så är det så att, då bedömer man att barnet, om barnet inte behöver läkarvård, skrivas in på sjukhus, så ska det kunna ta hand om sig själv. Så det är de gränsdragningar man tar. Min fru var sjuk. Jag fick ingen närstående penning för att hjälpa henne till exempel, för att det får man bara livshotande sjukdomstillstånd. Där. Så det är sådana saker. Det är, vård av barn är bara de som inte kan sköta sig själv då. De barn då. Ja. Fler frågor. Frågor på det här upplägget. Vad ska ni göra nu då? Nästa vecka i det här. Vad börjar ni med? Ja, men vad innebär det när ni ska göra det här då? Vad ska ni göra på varje lag? Ja, men vad ska ni göra då? När den utfärdades, årtal, alltså när den kom första gången, eller första gången helt ny tappning. Vilket politiskt styre som gjorde att den här lagen blev möjlig då? Eller som röstade igenom den då? Det står ju här. Den här kommer jag lägga upp på Skolsoft. Vilken politisk styrelse och vad lagen innehåller övergripande. Det gör ni om alla de här lagarna. Föräldrabalk, ärvdabalk, äktenskapsbalk, brottsbalk, trafikbrottslag, medbestämmandelag och så vidare. De här rubrikerna, det är bara vad själva området heter då. Straffrätt, avtalsrätt och så vidare. Och ända ner här till utlänningslagen. Så det är det ni ska göra. Och vad är syftet då? Varför gör vi det här för? Att vi spelar oss glada. Våra rättigheter. Ja, men vad är mer än så när det gäller kurserna? Varför gör vi det här? Ja. Övergripande förståelse för hur många lagar funkar som har betydelse för privatjuridiken. Och sen kommer det ha betydelse för affärsjuridiken. Mm. Men ni har mer politisk styrelse för att få förståelse för historia. För att få förståelse för demokratisering, industrialisering och grundläggande juridik och mänskliga rättigheter. För sen kommer det här bana vägen för ett upplägg där ni ska få simulera det här med ett spel som är väldigt, väldigt bra och det är spot on när det gäller de här frågorna. Alltså ska vi göra här i skolan eller ska vi jobba hemma på dem? Ni kan jobba var ni vill så länge ni gör det här. Nej, men ni ska, om ni inte har klart med det här. Hörrni, det här är viktigt. Och nu har jag vittnen här på YouTube och allihopa. Om ni inte gör klart alla lagar, det är inte kravet, det är inte stort att ni ska ha ett lagens innehåll och många meningar, 3-4 meningar. Om ni inte gör klart på de här grejerna, då kommer ni få frånvaro hela veckan. Ja. Då får ni frånvaro hela veckan på alla lektioner. Om ni inte är klar med det här och lämnar in på Skolsoft. Fredag 23:59 nästa vecka. Okej? Okay? Och det är fullt möjligt att göra om ni gör varje rättsområde per lektion. Och vi kommer naturligtvis att svara på frågor idag och under morgondagen om det här då. Så, okej. Okay. Då föreslår jag att nu så avslutar jag den här inspelningen med genomgång. Och så lägger jag upp den här filen på Skolsoft. Och så är det bara att börja på att tuta och köra. Okej? Okay? Bra, tack.
Nu får jag fråga en fråga. Ja.